Uppgift 30, bestäm talen A och B så att ekvationssystemet får lösningen x och x är lika med 4, y är lika med negativ 0,5. Ska vi titta. Så vi måste använda x och y här. Så om vi använder det första så har vi 2 multiplicerat med 4. Addera med a multiplicerat med negativ 0,5. Är lika med 0. Alltså min x är 4, y är negativ 0,5. Så har jag 8 minus 0,5a lika med 0. Så om jag adderar båda led med 0,5a, adderar med 0,5a. Så har jag 8 är lika med 0,5a. Om vi dividerar båda led med 0,5, 0,5. Så har vi 16. Alltså, hur många halvor på plats är 8? Är det 16? Okej, den andra nu då. Om det här är den första ekvationen och det här är andra ekvationen. Så jag ska ta med den andra ekvationen. Så har jag b multiplicerat med 4 fortfarande minus 3 multiplicerat med negativ 0,5 fortfarande. Är lika med b. Så har jag 4b plus, vad blir det, 1,5? 1,5. Är lika med b. Så har jag minus b på båda led. Så har jag 3b, minus 1,5 också på båda led. Så den här blir 0, den här blir 0. Så har jag 3b är lika med negativ 1,5. Dividerar jag båda led med 3. Så har jag b är lika med negativ 0,5. Så har jag a är lika med 16 och b är lika med negativ 0,5.